Genarp är den enda kyrkan som byggdes under 1500-talet i det då danska Skåne och det var också den första kyrkan som redan från början var protestantiskt utformad. De sirligt dekorerade gavlarna i kyrkan är karakteristiska för byggnader uppförda i slutet av 1500 och början av 1600-talet. Stilen som introducerades i Danmark av den flamländska arkitekten Hans van Steenwinkel den äldre återfinns förutom i bland annat kyrkorna i Maglarp, Stora Hammar och Heliga Trefaldighetskyrkan i Kristianstad även i det Flensburgska huset på Södergatan i Malmö. Kyrkobygget bekostades av den danske adelsmannen Haak Ulfstand till Häckeberga slott sydöst om Genarp. Han planerade för en värdig gravplats för sig och sina två hustrur och övervakade noga bygget av kyrkan i Genarp som upphörde i lokalt tillverkat rött tegel mitt i den lilla byn. I det 63 meter höga tornet hänger två klockor, den större gjuten 1591 och den mindre 1630. I mitten av 1800-talet ska tornspiran blivit antänd av åskeld, men tornet räddades då av en Hans Ringare som klättrade upp i tornet och med hög ned antända virket. Det berättas också att en annan Ringare i början av 1800-talet blev ihjälslagen av en klockkläpp som lossnat. Han lär ha fått sin grav framför tornet på samma ställe där han dog. En nyhet som anbefalldes vid byggandet av protestantiska kyrkor var en högt placerad predikstol. Korgen på predikstolen bär förgyllda skulpturer föreställande de fyra evangelisterna Markus, Matteus, Lukas och Johannes samt apostlarna Paulus och Petrus, alla med sina respektive attribut. Under koret finns ett rimligt gravkor som har i ordning ställde för sig och sina fruar. Där fick de dock inte ligga så länge efter haks död. På 1680-talet lät ätten rosenkrans flytta undan kistorna till ett mindre gravkor under sakristian för att själva lägga beslag på huvudgravkammaren. De råkade dock ut för samma öde. För på 1700-talet tog släkten silversköld över både kyrka och gravkor och flyttade undan rosenkransarna. Församlingsborna satt på bestämda platser i bänkarna, männen i det södra bänkkvarteret, kvinnorna i det norra. De främsta bänkarna är härskapsbänkar daterade 1593, rikt snidade med byggherrens och hans hustrus vapensköldar. De är några decimeter högre än de bakomvarande bänkarna och har sätten åt två håll så att härskapet bekvämt kunde lyssna på prästen både när han stod i predikstolen och framme i koret. Herrskapsläktaren tillkom på 1600-talet. Som i en teaterloge satt de dåvarande ägarna till Häckeberga slott, herrskapet krans bakom det glasade fönstren och följde gudstjänsten. De hade patronatsrätt, det vill säga rätt att uppbära del av tionde och utse kyrkoherde, mot att de underhöll kyrkan. Patronatsrätten upphörde 1924, men än idag har Häckebergas ägare privaträtt och nyckel till denna läktare. Altaruppsatsen tillkom på 1780-talet och skänktes till kyrkan av major Jakob Tage silversköld och dennes hustru Gustava Charlotta Hallenborg, som då innehade godset Häckeberga. Uppsatsen skymmer ett tidigare kolfönster och gör att kyrkan är mörkare än den ursprungligen var. Altartavlan, som också är från 1700-talet och föreställer Jesus i Dietzemane, är målad av en okänd konstnär. Dopunten är från 1200-talet, tillverkad i hörsandsten och hitflyttad 1646 från klostret i Lund. En oljemålning föreställande Jesus som botar sjuka är troligen ett 1700-talsarbete. I koret står en orgel inköpt 2004 från Lindö kapell i Norrköping. Tidigare fram till 1937 fanns en medeltida orgel på orgelläktaren. Den återfinns nu i skovgardshallen på Malmö museum och är förmodligen en av de äldsta spelbara orglarna i världen. Orgeln byggdes på 1500-talet i Nordtyskland och var fram till slutet av 1700-talet placerad i Sankt Petri kyrka i Malmö varifrån den år 1800 köptes av major Jakob Tage Silfversköld. Den nuvarande orgeln är byggd 1957 av Marcusen och sön i Åbenrå, Danmark. Orgelfasaden som påminner om den tidigare medeltida är ritad av domkyrkoarkitekt Eiler Grebbe.